Hej och välkomna till julkalender 2017 med Pradip, och det här är utmaning nummer 13. Alltså lucka nummer 13, och det är att ni ska göra någon variant av de här tre olika baby freeze som jag visar. Baby freeze nummer 1. Baby freeze nummer 2. Baby freeze nummer 3. Visar även från den här vinkeln. Där var tre olika varianter av baby freeze som jag vill att ni ska göra. Ni måste inte göra alla tre, men någon av dem kan ni väl göra. Ta kort på det eller göra en liten videoklipp på det. Lägga upp på Instagram. Hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Eller här på YouTube och kommentera det med er video. Länk till den här videon. Annars så ses vi imorgon helt enkelt.